Hej på er och välkommen till en ny video av Spela med mig. Och Alex Acker vant vid Savio och intelligent leklärare som ni redan känner till. Men idag känner vi lite mer efter bus och vi skaffade Magic Poo då. Och det hela saken verkar ju väldigt roligt. Magisk bajs eller som man också kan säga, man inte ska säga magisk skit. Verkar väldigt roligt, eller hur? It's soft, it's hard, it shatters, it melts. Alltså den är mjuk, den är hård, den splittrar, den smälter. Lite liknande våran intelligent leklärare, men det här används nog lite till, också, till andra saker också. Det är såklart också för att bli av med stress, antistress, när man knorar det. Eller så kan man busa kanske också med sina vänner. När jag ser den här färgen ser jag faktiskt ut. Den är lite, färgen är lite bergsliknande från och med 5 år. Absolut inte under 3 år såklart. Från och med 5 år som sagt. Producenten är Tobai som vi redan har träffat på någon gång. Det är från brittiska rummet, alltså Storbritannien. Och jag tror nog att vi helt enkelt öppnar förpackningen. Och se hur magiskt det här bajset verkligen är. Då kör vi. Jag hoppas att jag inte blir överraskad att med magiska bajset luktar som ni vet redan vad. Öppna det här bara. Magic poo, this poo is magic. Då, det går jag ifrån faktiskt. Ja, nu ser vi den. Magic poo. Jag luktar på det. Ja, det luktar inte bajs i alla fall, det kan jag säga. Det känns lite som slime faktiskt. Luktar faktiskt också som slime som vi redan känner till. Lite mer otålig för slime än intelligent leklära faktiskt. Jag kollar bajs höger. Ja, det funkar bra. Ja, det ser väldigt roligt ut ju. Ja, känns verkligen, alltså man känner ju också på händerna att det känns nästan som blöt, men det är inte blöt. Ja, det luktar lite som den klaviga slime. Ja, vi ser det att man kan ta isär det väldigt bra. Man kan inte forma det så himla bra. Men det funkar lite bättre än slime i alla fall. Magisk bajs för angststress. Ja. Ja, här var det någonting i fortfarande. Ja, man kan nog busa tror jag på många sätt med den här faktiskt. Det ser verkligen ut som bajs, eller hur? Väldigt roligt. Ja, man kan även kanske busa med sina föräldrar lite. Ja, tycker jag är väldigt coolt. Jo, det är verkligen magiskt och väldigt roligt. Jag kan bara rekommendera det här. Magisk bajs. Ja. Ja, det är en bra omväxling verkligen till intelligenta kniv. Jag ska om den hoppar lite också. Ja, ja då har jag tappat bajset redan då. Men det har jag bajset igen. Och jag tror att jag fortsätter leka lite här vidare. Och ja, kanske ska jag busa den med en av mina vänner då. Kanske även här på, i kanalen. Vem vet. I alla fall en rolig leksak som jag verkligen kan rekommendera. Jag hoppas att ni hade det också lite roligt. Och skriv lite i kommentarerna kanske vad ni tycker. Prenumerera på vår kanal. Så ses vi nästa gång. Bye!